När skulle du dra? Härifrån? Jag tror på det. Ja, jag kan dra nu om du vill. Nej, men jag behöver iväg innan två eller vad. Gör så. Alltså. Yes. Så vi lyssnar och välkomna till det 91:a avsnittet av Hibs-podden med mig Niklas Andersson. Nej, Marcus Pontusson. Stretching. Ja. Morgongympa. Gillar inte att vi sitter. Jag sitter lite så här halvt obekvämt känner jag i soffa här. Jag gillar inte att luta för mycket framåt. Brukar du söva i soffa? Sallad. Jävligt sallad. Ligger mycket i soffa. Men vi kör då sängen in i vardagsrummet också så ser tvn ändå. Det vet du att jag har. Ja, jag noterade söndagspizzan på vägen hit. Vad blev det? Det blev visuva med kebabkött på då. Stabil. Funkar är inte det en kebabpizza bara? Nej, men kebabpizza då brukar du ju slänga på konstiga grejer om man tar typ så här. Som sallad typ. Ja, typ sallad och champinjoner. Fy fan, jag hatar champinjoner. Jävlar vad gött. Nej, fy fan. Jag har champinjoner till allt. Du har det? Ja. Ja, det är en väldigt konstig människa. Framförallt pizza skulle jag säga. Alltid champinjoner. Skit i det. Champinjoner, champions. Vi var inga champions i helgen heller. Nej. Men ja, i och för sig, jag får ändå säga att man kände ändå lite av den där gamla hitkänslan när vi gör sista målet med, vad är det, 14 sekunder kvar. Ja, där det var, 19:46. Kvitterar mot Surahammar. Dava pangar in den i 6-5. Det gör han. Och det är väl, det är ju poäng såklart. Viktig poäng, men hade gärna fått vart en till i sadden. Ja, men Tampa, vi leder med 4-2 och tappar det sist. Vi tappar det från 4-2 till 4-5 på 2 minuter, nästan exakt. Så är det klart att det var surt liksom. Men, poäng i alla fall. Det är viktigt för oss. Varje poäng är ju superviktigt. Ja, så är det. Nu när vi inte är i den delen av tabellen som vi hade hoppats, utan snarare vill göra klart med nytt kontrakt i... Även i teorin. För det är klart att det finns ju en möjlighet att Köping går rent. Ja, och att Halmstad slår oss i sista. Och att Arvika vinner sina 2 sista. Det är absolut inga möjligheter. Plocka målskillnad på det liksom. Arvika som har 7 raka matcher utan poäng. De har inte tagit en enda poäng sedan de mötte oss. Nej, jag noterar det. Gjorde jag. Och innan de mötte oss så fick de även stryk mot Lidköping i sadden hemma. Så det har en lika tuff vår som vi har, kan man lugnt säga. Nu kommer ju verkligen Arvika att ha både KFUM och Kumla, vilket är de två lagen som ligger sist och näst sist. Ja, där kommer de ju plocka 6 poäng. Och det sa de ju i tidningen tydligt också, att de här två kommer vi vinna, och vi kommer förhoppningsvis vinna ganska stort. Ja. Och plocka en målskillnad. Så jag tror att de är ganska ganska bra självförtroende när det gäller att säkra kontraktet. Ja, men det tror jag absolut. Men ändå noterbart att Arvika inte har tagit en enda poäng på 7 matcher. Ja, och fortfarande förundrad över just hemmaplan där, att det inte plockar mer poäng hemma. För det har Arvika varit jävligt stark på alltid. Men så är det. Vi vet ju själv, när det går tralligt så brukar det gärna gå jäkligt mycket tralligt. Men du vet, de har inte haft så jävla mycket hemmamatcher efter att de mötte oss. Nej, det kanske inte har haft det visserligen. Jag menar, de hade mycket hemmamatcher i höstas. Efter att de mötte oss har de bara haft Sura hemma, torsk, Skoghall hemma, torsk. Det är de enda 2 matcherna de har spelat på hemma. Ja, okej, det har varit mycket borta alltså. De spelade extremt mycket hemma i höstas. Ja, då gick det väldigt. 4 av de 5 första omgångarna var hemma. Men skitsamma, Skoghall ledde bakom och jagar, och de kommer gå upp på 27 poäng, så de kommer fixat. Ja. Det intressanta i nästa omgång kommer vi väl till när vi tar oss så långt i podden. Men vad säger du om Sura matchen då? Ska vi göra så här istället? Ska vi göra så här? För vi har ju faktiskt spelat 2 matcher sen vi på sist. Just det, det stämmer. Det var ju faktiskt en derbyomgång. Vi börjar ju självklart med rätt omgång. Ja.
Och då får vi faktiskt backa bandet och köra igenom hela, hela omgången där. Vi börjar med vår match mot GS alltså i derbyomgången. Yes. GS borta. Mm. Ska sägas. Tuff match på förhand. Var även en tuff match. Stryk med 5-3. Mm. Tycker att det är en jävligt... Det är väl en jämn matchbild i... ja, speciellt första perioden är väl väldigt jämn. Mycket chanser fram och tillbaka. Sen i andra tycker jag att GS är lite farligare än vad vi är. Vi slänger väl in mycket baller framför mål, men vi har lite svårt att... Vi har lite svårt att vara verkligen ta kontroll över... Över A-zonen, som man kan kalla det, som Thomas Eriksson brukar, brukar säga att det heter. Så vi känns lite halvt ofarliga. Vi har väl nästan ribbskratt och sådär. Men GS känns lite lurigare i deras kontringar och leder ju med 4-1 när vi går in inför 3 då. Mm. Sen i period 3, då tycker jag att vi tar över helt fullständigt. Och det tror jag nog att GS känner. Då har ju vi väldigt mycket ball och skapar väldigt mycket läge. Mm. Men jag tycker även att jag tycker det ser ut så i första perioden också, tycker vi skapar mer. Och ser man till den totala skottbilden så slutar det väl 30-17 va, till vår fördel. Ja. Men det är som du säger, det är ju fortfarande inte de här absolut vassaste chanserna. Nej, och sen så, ja men, det är som du säger, det är klart vi skapar chanser, men då tycker jag även GS har ganska bra tryck i många sekvenser där. I trade så har ju GS egentligen mer annat i form av kontringen när vi skriver mycket med 4 man liksom. Ja. Men det är klart att det blir så, leder man med 4-1 så blir det ju naturligt att det lag som ligger under tar över. Ja. Om man inte är helt överlägsen på ett sånt där. Och då får man ju ofta ganska farliga chanser också när man väl kommer till, i och med att det är ofta en mot en lägen eller 2-mot-2-lägen. Ja, men exakt. När man leder då kan gå för kontringsspelet. Så vi gör väl 4-2 där och har väl ganska bra tryck. Får en straff som vi bränner och även ett 5-3-läge där som vi inte är mål i. Det är framförallt det, där får vi ju inte gå nollade. Nej, nej men exakt. Generellt sett, man ska göra mål i 5-3 på slut. Ingen snopp. Det som händer istället efter 5-3 blir ju att en minut efter ungefär så gör Kristoffer Nord 5-2 istället. Och där känns väl matchen stängd liksom. Mm. Vi reducerar med 5-3 med 50 sekunder kvar av matchen, men vi är ju aldrig riktigt nära sen. Nej. Det kan man inte påstå. Så det är ju just läget där när vi är 4-2 och börjar få utvisningen med oss och straff. Som vi ska egentligen ta i kapp då. Men nej, vi slarver som fan. Jävlar vad vi slarver i 5-3 liksom. Vi slår bort mycket baller, helt onödigt som vi inte behöver göra. Och det är sån där man måste ta tillvara på, speciellt mot det bättre laga. Mm. Där man har svårt humor generellt. Och GS är ju tight i försvaret. Det är ju svårt humor på dem. De släpper inte in. Det är väl det en av få lag som har släppt in mindre än vad vi har gjort, tror jag. Ja, de har släppt in 92. Mm. Och det är, då är de tredje bäst med. Tredje bäst i hela serien. Så jag menar, det är ju tight. Då måste man ta vara på det läget. Men det är ju inte vi känner för att göra just nu. Nej, lite grann så är det. Sådär, ja. Något annat så där värt att nämna från just matchen, jag vet inte. Nej. Jesper Lindberg gör mål igen. Mm. Det är väl det. Han har väl kul att han har fått gjort mål i ett par matcher. Ett par matcher liksom när han har kommit in och så där så. Nej. Annars omgången som sådan, Sura slår Västerås igen. Mm. I sadden. I sadden. Och leder Västmanlandstabellen. Ja, klart. Eller de har väl spelat klart nu, så de har vunnit Västmanlandstabellen. Ja, inte en enda förlust i derbyn. Det är starkt. KFUM Köping 7-13, inte jävla mycket att säga om. Nej. Väntat, mycket mål. Ja. Åt bägge håll, eller jag tänkte säga framförallt mycket mål för KFUM. Ja, 7. Det hör inte vanligt. Har de gjort 7 mål tidigare i någon match? Det går inte att se för appen. Vill inte ta det sista gången. Lidköping Lockerud 6-8. Mm. Typisk Lidköping match. Lockerud har 4-0 efter halva matchen. Ja. Och sen vaknar. Då kan jag tänka mig att de gör ungefär samma ändringar som de gjorde mot oss i Lidköping. Gör 1-4. Släpper in 1-5 och 1-6 inför sista perioden. Går in och inom loppet av 4:41 så gör de 2-6, 3-6, 4-6 och 5-6. Ja. Och där kan jag tänka mig att det är lika skit när det är Lockerud som det var ja, för oss och för alla andra lag. Ja.
Bara det att Lockerud har ju ändå, ska vi se, ja, de har ju ändå en timeout att ta om de skulle vilja där och ändra om lite grann. Men sen gör de ju faktiskt, de stoppar blödningen, de gör 7-5 och 8-5. Yes. Och då känns det väl ändå relativt klart med 2 minuter kvar. Så att jag då kunde kunna ha lugnat det. Ja, så är det, för det är inte så jävla lätt när det väl backar. Nej, och 4 mål på 4 minuter där i början av en 3-period är ju inte så jäkla kul att släppa in. Då är det lätt att man kanske börjar darra lite grann. Så start gjort. Men Lockerud har varit stabila, de har inte haft någon ordentlig dipp. De har förlorat mot de här lagen som de brukar ha svårt mot, typ Sura och torskade någon match mot, ja, vad fan har det varit mer? De har ju bara torskat 2. Ja, det har bara gjort det. Så det är väl Sura och Sura då? Ja, är det Sura bägge gångerna? Ja, Sura omgång 14 och Köping omgång 5. Ja, just det. Köping åkte på stryk, ja. De åkte på stryk i Sadden mot Sura. Ja, men det är väl 2 lag som spelar lite likt destruktivt då. Och slänger upp en del långa bollar. De har haft jävligt svårt mot Sura tidigare. Genom all år. Jag ska inte säga att Sura spelar jättedestruktivt. Det ska jag inte göra. Köping gör det ju. Mycket lång bollar. Men Sura har ju varit jävligt framgångsrika mot Lockerud de sista säsongerna. Ja, destruktivt Köping. Nu låter det som att man klankar ner. Liksom. Det är ju, men det är jävligt mycket långt. Ja, men exakt. Alltså, det är ju inte kastar in mycket boll på mål. Ja, men exakt, det är ju mer det. Man klankar ner och säger att det är så dåligt så att det gör någonting. Men det har ju en spelidé som går ut väldigt mycket på att ja, men vi kör mycket bollar in mot kassa och fyller på ja, mycket folk. Ja, jag kan liksom ju utan att skämma säga att det finns många lag i serien som spelar mycket mer kreativt än vad Köping gör. Köping ja. Har ett jävla bra powerplay, det får man ge dem. Men i övrigt så är det ju bollar in mot kassen och veva och slå. Ja, fast jävligt svårt att spela emot. Ja, absolut. Jäkligt definitivt. Så man, men ändå, det är inte speciellt mycket konstruktivt jämfört med hur andra lag spelar. För jag menar, i så fall då sänker vi faktiskt de lagen som försöker att ha en mycket mer kreativ spelidé. Som Lockerud, som Skoghall, som Västerås. Ja, fast jag gillar ju på något vis när man verkligen ser vad är vi bäst på. Det gillar ju oss lag lite grann. Jag hade också, om jag var Köping, jag hade också fortsatt med det här om man tycker att det funkar. Det säger jag ingenting om. Jag skulle vilja att vi i mångt och mycket var lite mer Köping och lite mindre Hibs. Ja, jo, men jag håller fan med. Så är det ju. Men vi, för att kunna göra så mycket som möjligt av det bollinnehavet man har, av den, för att göra så mycket av de egenskaper man har. Vi har ju inte riktigt det just tyvärr på det viset. Nej. Så jag säger inte att det är fel, men jag säger att det är inte speciellt kreativt. Kommer du höra Köping första året du gör det? När vi spelade i Gammalhallen. Ja, det var det de kvalar uppåt. Exakt, då har Norman, Turunen, Jaska. Ja, det, hela det laget liksom. Då är det ju ett helt annat Köping. Ja. Och så försökte ju spel så även år efter. Och då gick det ju ett helvete för den matchen. De försökte spela så först halvåret i alla fall. Och försökte spela lite konstruktivt och de skulle vara lite luriga och slå mycket två-touch. Jag menar, alltså det var, de försökte vara ett spelande lag och det gick ju skit för dem. Och sen så bytte jag om till det här faktiskt. Och det, så de låg och fiska och slog djupt. Ja, men exakt. Och det sköt ju så alla möjliga vinklar. Ja, verkligen. Och det såg man ju när vi mött skottstatistiken mot Köping. Till exempel i Bergmars är ju väldigt hög för bägge laga. Var det inte något sånt där? Köping hade 37 och vi hade 33 eller något sånt där. Eller var det? Det var ganska hög siffror för bägge laga. Ja, det är mycket möjligt. Ja, nog om Köping. Vad har vi mer? Lidköping, nej, det gick vi igenom. Arvika Skoal då? 4-5. Ja. Vad mycket vet du om den matchen? Jag vet att, för jag vet i princip ingenting. Jag vet att de örker, Arvika örker i 2 perioder. Sanni Sarid så sa, eller så har jag väl hört ifrån att Skoghall mer eller mindre barspinnar av den matchen. Då de kliver upp till 4-3 och 5-3. Och sen så märker de att ja, Arvika örker inte mer. Sen ju Arvika en reducering 11 sekunder kvar av matchen. Till 5-4, så det är väl aldrig riktigt så nära kanske som siffran visar. Men nej, att Örken tröt. Mycket utvisningar. Ja, en hel del personliga vendetter som Arvidsson uttryckte sig. Jaha. Och det är ju
Personliga vändetter alltså. Vad har vi för personliga Fredrik tävlar? Sjöberg 2 gånger, Marcus Elin 2 gånger, Lundberg 1 gång. Jaha, vad skulle... Vilka var emot då? Det här har jag ingen aning om. Jag läste bara det som stod i VF eller NVT. Ja, okej. Men det var väl uppgörelser på banan som slutade med att de inte kunde hålla sig kalla. Marcus Elin har ju en skön här. 10-28 åker han på en slagutvisning. Mm. Kommer in, avslutar bytet med att... dra på sig en otillåten trängning 2 minuter, 13-10. Mm. Så han hinner ju in i 40 sekunder ungefär. Innan han var in på banan efter sin första utvisning, innan han drar på sig en ny. Det här har ju Elin gjort förut. Det här har vi ju tagit upp någon gång förut i podden. Just att han drar på sig en utvisning, sitter av den, kommer in och får sig en ny. Och grejen är att det är inte så länge sedan, så jag har fan för mig att... Elin... Jag sitter och bläddrar nu i de sista matcherna här. Elin, byt efter varje gång du har på det här. Direkt, var spring bort till båsen för att du har inte flyten med dig just nu. Nej, men det... Och det var ju säkert jävligt surt för Arvika, just för att det är en sån match som kan vända en hel trend. Ja, verkligen. Och visst, nu var det inte jättemycket kvar av serien efter det här, men då hade man ändå kommit in med en bättre känsla i 20:e omgången mot Västerås. Mm. Där man också får stryk med uddamålet. Och där man också tappar matchen sent. Mm. Men det kommer vi till. Arka Skogar som sagt. Kumla-Halsta 2-4. Mm. Hederskamp för Kumla får man säga. Ja. Halsta som ändå är en ganska stark offensiv. Men här har ju Halsta 3-0 efter 2 perioder. Ja. Kumla gör 2 sena reduceringen. Halsta blir först i år med att dra på sig en utvisning i början av en period, eller? Fördröjande av spelet? Jaha, ja. Det ser inte ut i omklädningsrummet. Men det är fan inte lätt att hitta ut. Nej, det var ju labyrint för fan. Så nej, där tycker jag att man kan få dispens i Kumla. Kumla som har ett omklädningsrum som heter Sörby. Okej, mäktigt. Mm. Sörby är en stadsdel i Kumla. Mm. Jag har förstått. Nej, 4-0 i början på tredje, då är det inte så mycket snack. 2 sena tröstmål. Mm. Kan tänka mig att Halsta kanske gäspas igenom den matchen om de fick bra utdelning i början. Ja. Men 3 poäng likväl. Viktigt för dem som också slåss om att rädda kontraktet. Ja. Och GS Hagfors var vi inne på tidigare. 5-3. Omgång 20 nu då. Mm. Ska vi dra det uppifrån och ner? Helgens omgång. Ja, dra uppifrån. Lockerud GS. 5-1. Det vi inte lyckades med, få hål på GS i första perioden. Mm. En halv minut, 1-0. 3 minuter, 2-0. 4,5 minut, 3-0. Till Lockerud. Mm. Sen är det stängt. Sen är det stängt. Mycket utvisningar i andra perioden. Mm. Jävligt mycket utvisningar. Ja. 4 till Lockerud. 2 till GS. En 5-3. Där... Lockerud gör mål i 3-5. Nej, nu ljuger jag för det. Nu ljuger jag. Lockerud som gör mål. Lockerud gör mål till slut i 5-3. Mm. Det är jag som inte har druckit nog med kaffen. Ja, vad ska man säga? Ja, då gör de återigen det som vi skulle ha gjort veckan innan. Ja. Lockerud gör allt rätt just nu. Mm. Det är väl summarium. Som också tog matte på sig. Nej, men så stabilt har Lockerud 5-1. Får höra på GS tidigt som du säger. Och kan spela utav det. Och det känns lite vinnerkoncept om man ska vinna med GS. Väl få höra tidigt. Det här gör och ju mycket också bra. Tänker jag. De här 2 matcherna nu som Lockerud spelar. Att de gör ju mål tidigt. Får hård tidigt på Lidköping. Får hård tidigt på GS. Kan trumma på ganska mycket. Behöver inte jobba så här jättestressad, utan kan trumma på rätt så ostört. Använda mycket folk. Inte slita ihjäl sig. Inte åka på de här skadorna som man kan göra om man går väldigt hårt på vissa spelare. Utan de har klarat sig igenom den här perioden nu utan att behöva jaga och spela sönder folk och ändra massa formationer för att det inte funkar. Nej. Vilket också såklart är en trygghet inför slutspurten nu. Verkligen. Köping Kumla 10-4. Kumla har ingenting att spela för längre. Köping har allt att spela för. Mm. 9-53, 10-16, 11-23. Boom, boom, boom. 3-0. Klart. Ja. 7-1 efter halvmatchen till Köping. Ja. Sen är det aldrig riktigt nere. Inte så mycket att säga om den matchen. Inte så mycket. Hagfors, sura. Ja. Nu.
kom vi dit. Nu kommer vi hit. Sura mötte vi där vi brukar, där vi förväntar oss. Helt klart. Mm. Sura byter aldrig spel i det. Och de är fortfarande så pass bra på det de gör. Så ja. Att det är ju... Det jag är så... Jag blir ju alltid förundrad över... Sura är ändå ett lag. Nu ska jag inte sitta och ljuga här. Ska jag bara kolla upp det här. Sura är ändå ett lag. Ja, 120 mål. Det är ju ganska mycket mål, Sura. Mm. Det är generellt för det. Jag blir alltid förundrad över att hur lag kan släppa in så mycket mål mot just Sura. Mm. För att deras spel, det är så jävla tydligt. Och det gör en grej. Och det är en grej som det är riktigt duktig på. Men stänger du den grejen, då släpper man inte in mycket mål mot den. Varför stänger inte lag den grejen? Mm. Jag antar att de spelar ner bollen djupt och så in med bollen snett bakåt in i slottet. Exakt, ja. Det vill ju få ner ballen bakom kasse. Och där hittar du instick och så fyller du på med två gubbar snitt framför. Och det är liksom så det gör måla. Och det är jävligt duktigt på att det är svårt att försvara sig mot det. Det jag är besviken på både oss och andra lag är ju, men det, framförallt är ju att vi gör det här jävligt bra och har gjort det här mot Sura väldigt svårt för oss. Mm. Och har haft det senaste året. Och vi gör det här svinbra, verkligen, i ungefär 54 minuter. Mm. Där de bara får göra två mål på oss. Och då är ingen av de målen så. Det är en... Det är andra typer av mål. Det är andra typer av mål. Det är en kontering där vi går bort oss. Vi säljer oss... det första målet är en kontering. Där vi säljer oss lite för lätt på... Mm. På deras... Eller på våra offensivplaner. Och... Där du är inblandad själv. Ja, jo men exakt. Och sen så... Jag ville bara nämna det. Ja, gött. Ja, bra. Och sen är det ett misslyckat uppspel från vår del. Ja, men exakt. Där våran point hotar... Slå bollen rakt på en motspelare. Och ja. Så är det ju... 2-1 läge. Ungefär samma typ av mål. Det blir en kontering. Och jävlar, han hänger upp den ganska bra där. Ja, men det är absolut liksom. Så det är inte den här typen av mål som vi släpper in. Det är mer misstag av oss, känner jag då. Men vi gör den här andra grejen, gör vi väldigt bra. Vi går ut och stänger bakom mål. Det får inget sånt tryck på oss överhuvudtaget, känns det som. Mm. Det känns som vi kontrollerar det här. Och vi har ju 4-2 på den. Långt in i matchen. Vilket är 14-30. Mm. Gör de mål i... Ja, det är powerplay. Det är ju powerplay. Mm. Då gör de visserligen sånt mål. De kommer ner bakom kassen. Mm. Och så släpper vi in på... Eller vi släpper första stolpen och så gör de mål då. Mm. Men det är ändå boxplay. Man kan inte kli på samma vis då. Den köper jag. Men sen så gör de ju faktiskt 4-4 mål. På exakt det viset vi har varit så bra på under hela matchen. Att vi går ut, stänger, låter dem inte få spela ner bakom mål. Och om de kommer ner bakom mål så kliver vi. Vi skiter i det då. I den sekvensen. När det är, gäller som mest. Det är 4 minuter kvar. Och vi har liksom. Vi har 5-4. Då skiter vi och gör det här. För grejen blir att. Under hela det bytet. Ungefär 2 minuter. Så får Sura. Kanske 4 läg. Bakom kassen då. Då vi bara står och kollar. Vi liksom. Vi kan ha släppt in mål tidigare på det här. Egentligen. Mm. Under själva bytet. För att vi bara står och kollar bakom mål då. För då är det nästan som att vi blir rädd. För då, nu får vi inte gå bort oss. Nu får vi inte göra någonting. Så vi håller bara skorna. Jag vet inte vad som händer. Men varför gör vi det inte? För vi har ju varit så jävla bra på det under hela matchen. Jag tror inte att det är någon sån här smälta. Jag tror att det är snarare så här att när de gör så här gång på gång på gång på gång. Det är jävligt svårt att vara 100%. Visst, det är irriterande att det är flera gånger samma byte. Men när de gör det över lång tid, flera gånger, så gör vi det väldigt, väldigt bra 95% av gångerna. Och vid ett av tillfällena så lyckas vi helt enkelt inte. Ja, lyckas och lyckas. Men nu blir ju alltså lite så att okej, om vi kliver ut med en gubb, det spelar in ballen ändå och lyckas med att sätta förbi passningar eller ta sig runt den gubben eller vad. Och då köper jag ju det argumentet att nej, men vi lyckas inte till 100%. Mm. Vi lyckas inte att bryta ballen. Nej, men uppförandet nu. Ja, men jag menar snarare att vi lyckas inte att koppla på att okej, nu ska jag ner och stänga den här ytan. Alltså, vi lyckas inte ha fokus. Nej. För det är inte så att vi står där och missar bollen och han har flyt att vi inte lyckas få tag i den. Utan det vi misslyckas med, tycker jag, det är just det att okej, just den gången så lyckas vi inte ha med oss huvudet och kliva ner där vi skulle ha varit nere. Mm. Och det är så tydligt att det blir så jävla avgörande då. Det är ju så den bra. Enda och... gången som vi misslyckas med. Ja, men jag menar ju inte att, vi är sämst för att vi inte gör det här. Nej. Det jag menar är att det blir så fruktansvärt irriterande när vi har varit så lyckosamma. Ja, så vi har varit så lyckosamma och vi har gjort det så bra. För det kunde lika gärna varit så att vi gjorde det klockrent 19 av 20 och så den 20 gången
så spelar de in bollen och så gör de inte mål. Nej, men exakt. Men nu är det klart att man blir irriterad för att just den enda gången vi bommar så står han där. Ja. Han klipper på med en ganska duktig vrist, va? Ja, han drar ju in den och så sparkar han ju i bröstet på, rakt i bröstet på våra mål. Det hade varit bättre om vi släppte in den. Visst hade det varit det. Alltså att, för hade det blivit bortdömt. Det hade ju varit mycket bättre att han hade rejat den i först kryss liksom. För sen vispar han in den på volley i ansiktshöjd på Björn. Och den blir absolut inte bortdömd för avklubban. Nej, nej, men det är ju liksom... Det är ju vad det är. Det är ju vad det är. Nej, jag tror att nämna det här just för att... Toy åker på en utvisning för högklubban när han tar ner bollen på skaftet eller långt upp på griptejpen. Ja. Ja. Ja, jo, jag vet. Det är vad det är. Jag orkar inte. Du vet inte om det är samma spelare, men de har en kille som skjuter i sadden sen. Skjuter ett dragskott. Rakt i ansikt. Och, ja, och sopar till Jon i ansiktet så mycket de orkar med eftersvingen. Mm. Det är inte heller frislagens. Men ta ner bollen på skaft, det får man inte göra ostraffat. Nej, det är ju märkligt. Så är det ju, det är ju jättemärkligt. Men skitsamma, det är ju som du säger, det är ju det Sura är riktigt jävla bra på, ja, de här inspelen. Jag tycker att vi var ganska bra på dem bakom mål den här matchen. De fick relativt lite tid. Men det är som du säger, det är framför mål. Sekundärförsvararna behöver ju bli bättre på, ännu bättre på, att vri bort blicken från bollhållaren. Mm. Om man ska vinna mot Sura, för det är ju... Det är det de gör gång på gång på gång. Och som Murphys lag. Allt som kan gå fel går fel. Exakt. För där tar vi en timeout. Det gör vi, Niklas. Vad händer då tänkte jag ändå att nu ska jag fan inte vänta för länge den här gången. Vad händer efter timen? Jo, vad fan är det? 6 sekunder efter så åker vi på 4-5. Det får ballen på mittplan. Böger ut i ficka, hänger upp en i bortor. Det är liksom... Ja, all luft var. Jag står kvar på mitt plan. Du är tvungen. Ja, du har teka. Ja, jo, det hade jag gjort. Du kunde ha vunnit det teka så hade det löst sig. Ja, det hade jag ju faktiskt gjort. Nu förlorade jag den teka så det var. Jag vet faktiskt inte vem det var. Inte slug i alla fall. Slår aldrig teka på slug. Aldrig gjort. Nej, så det... Då gick ju verkligen all luft ur den. Då tänkte man, hur ska man göra? Hur ska man göra för att vinna innan man är marschen? För jag kan inte det här. Det här går inte. Ja, vi plockar i alla fall keepersen. Och lyckas väl att skrapa fram ett läge där vi faktiskt gör mål med 14 sekunder kvar. 5-5. Otroligt rättvist. Rättvitare än så här kan det fan inte bli att vi får göra det 5-5 mål alltså. Nej. Jag säger sadden, är det inte så här jättemånga. Ja, vi har ju faktiskt ett läge till att råna. Ja, vi på alla poäng. Ja, på tekningen. Ja, det var du som säger till Anton att han ska teka framåt eller slash förlora. Mm. Och så tar jag sats. Och som jag tar sats. Och den högerforwarden som står bredvid dig, han är inte minsta intresserad. Nej. Överhuvudtaget. Ja, då och... så ställer jag upp mig som Usain Bolt. Ja, du backar 4 steg. Och sätter bägge händerna i gör och får så bra ansats som möjligt. Ungefär. Och sen så kör jag in på teke och får ju tag i ballen direkt efter teke. Och skjuter i täck såklart. Ja. Ja, det har ju varit riktigt kul om man har fått avgjort det. Nej, men som du säger, i sadden så är det väl faktiskt inte. Det är väl lite ströchanser hit och dit. Mm. Det är väl ingen så här riktig 100% läge från något att tala om egentligen. Jag minns inte. Nej, men inte vad jag kommer ha, ingen så här riktigt bra är det ju faktiskt. De tar ju målvakt och vi väntar ju ut Sura lite grann. För vi tänker att okej, de vill ta sista chansen och ta en extra poäng för att närma sig GS lite grann. Mm. Så vi resonerar väl som så att vi väntar med att ta målvakt så länge som möjligt. För troligtvis så gör Sura det draget med en minut kvar kanske. Mm. Gör de inte det så tar vi med en halv minut kvar. Ja, det gjordes ju ganska sent. Mm. Gjorde, och då fick vi ladda vi riktigt ta på ballen. Jag tror Lindberg har bollen längs vänsterkanten vid ett tillfälle, men får inte in den i mitten till Hedda. Så att det blir aldrig, vi har aldrig bollen under kontroll. Nej. Men ja, delad pott, en poäng var. Inte speciellt bra för något av lagen egentligen då. Nej, egentligen inte. Om man ser det så. Halsta Lidköping 9-5. Ja, här satt ju vi, eller i alla fall jag satt, eller vi var väl ett par i alla fall som satt kvar i omkring som väldigt länge till våra match och följde här med ungefär 160 vilopuls. Vill ju att Lidköping skulle ta poäng eller vinna det här. För att vårat kontrakt skulle vara helt säkert då. Men det gör det inte.
Ligger under med 4-1 efter första i riktig Lidköping anda. Mm. Vaknar sen, gör 4-2. Går upp till 5-5. Ja, går förlåt, nu föregår jag. Ja, gör 4-2, släpper in 5-2 och sen så går upp till 5-5 inför period 3. Och här har man ganska bra vibbe. Då tänker man, fan nu har de vakten, nu kör de på här. Men Halmstad går ut och stänger den matchen och vinner period 3 med 4-0. Man kan ju dels credda Halmstad. Att de gör en bra match, de släpper bara in 5 mål mot Lidköping. Starkt. De vinner mot ett väldigt formstarkt lag. Starkt. Men sen kan man ju också vända på det och fråga, är Lidköping intresserade? Eller skiter de hit nu när de har klara kontraktet? Och det, det inte verkar som att de kan nå kval heller, om de nu brydde sig om det. Nej, alltså det är klart, det är svårt att, det är svårt att säga. Vad mycket har man ingenting att spela för? Vad hårt går man på allgubbar? Vad mycket vill man vinna varje match? Alltså det är klart som fan att det är ju en, det är en berättigad fråga. Det är ju inte konstigt att Lidköping släpper in 9 mål. Det är ju absolut inte konstigt. Det är ju ganska vanligt. Men det känns ändå som att när de har 5-5 där mot Halsta, det känns ändå som att fan. Sånt tapp i sista perioden där, vet du fan om. Nej, för frågan är om Halmstad verkligen körde över Lidköping fysiskt. Det där med att gå på mycket folk och de bitarna. Jag menar, det är inte så att man har fått intrycket att Halmstad har varit ett lag som har sprungit sönder motstånd. Nej, det har man ju absolut inte. Tröttat ut motståndarna, utan de har varit ett kontringsskickligt lag som har, som har varit ganska vassa framåt. Mm. Ja, nej, men det är ju svårt det där med lag som inte har någonting att spela för egentligen. Och har precis kanske lite andas ut. Mm. Ja, vi fixar det. Vi grejer det här, grabbar. Härligt. Och då är det lätt att det, att man kanske tar lite lätt på uppgiften sen. Men jag får väl hoppas att Lidköping fortsätter att kriga på. Och gör så bra resultat som det bara möjligtvis kan framöver. Men ja, starta om Halmstad. Inte vi vinner på lördag, för då vill du att de skiter i Lidköping så vi kan de förbi dem. Skit jag het. Skoghall Kåfum. Mm, får tala om lag som skiter i det. 25-2. 25-2, det är IBF Göteborgs siffror det här. KFUM mönstrar lag med 9 man utta tränare. Kommer dit i en OK-buss, minibuss. De får plats med ett helt lag i den. Ja. Jag orkar inte ens prata om det här. Ja, fast ja, jag vet inte, man kan ju inte sitta. Det är ju provocerande. Jo, fast man kan ju samtidigt inte sitta och säga att ja, vad man, herregud, ni måste gå för bla bla bla. Jag tar in poäng. Jag släpper in 231 mål den här säsongen. Och det är klart som fan att det inte är så många år som är så sugen på att åka in till skolan en söndag. Jag tänker inte klanka ner på dem som var där och förlora matchen. Jag tänker inte på själva resultatet i sig, 25-2. Det är jävla tur att vi inte fightas med Skoghall på målskillnad just nu. Ja. Men jag tänker ändå att fan, det är provocerande att att det får fan, att det inte går att ställa högre krav på lag som är med i serien. Mm. För jag förstår ju att okej, var fan ska man dra gränsen någonstans då? Mm. Det finns ju inget facit och jag har inget på rak arm så här bättre förslag. Förutom att det ska fungera som Grana eller vem fan var, vem det nu var, sa. Lag från Örebro-regionen som får en friplats ska alltid tacka nej. Alltid. Okay. Finns inga undantag. Nej, och KFUA med ut sånt lag som fick en plats. Ja, för de skulle ju egentligen inte vara i vår serie, utan de fick ju en plats. Gratisplats. Mm. Jo, det stämmer ju. Och det är ganska sent, va? Ja, väldigt sent. Det var ju Nyfors som drog sig ur i, var det juli eller något sånt där? Augusti? Ja, det var i alla fall väldigt sent. Mm. Apropå det med Murphys lag, allt som kan gå fel, gå fel. Mm. Vi hade ju gärna haft dem i en sån här omgång. Jo, oh, verkligen. Och käka upp den här. För det var det lite jag tänkte på. När vi möter KFU ändå, så tuggade ju det ändå på 3 line. Ja, det är ju 15 man.
Vi har ju en tränare där i alla fall. Och Dislas. De gör en, jag skulle säga att de gör en ganska bra match och, med sina förutsättningar. Vi var ju in på Köping innebandy sist. Mm. Det spelar ju exakt Köping innebandy då. Mm, fast inte lika bra. Nej, fast självklart så är det ju inte lika bra på som Köping är. Men det är ju mer individuell skicklighet. Mm. Men det spelar ju den typen av innebandy när vi mötte dem i alla fall. För då var det verkligen som att vi ska inte förlora en enda match till. Nej. Det här året. Vi kommer ge allt. Och så var det verkligen när vi mötte dem. Det slet, det rev, det var jobbigt att möta. Det var otrevligt, det var dryg. Men liksom, det gjorde verkligen allt för oss, för att hålla sig kvar. Och det spelar ju på exakt det viset som lag med kanske den kapaciteten. Men ja, den spelartruppen ska jag göra för att kunna ge sig själv chansen och göra så bra resultat som möjligt. Och det är ju därför det känns lite frustrerande. För då tänkte ju ändå att jävla heder på något vis. Att det ger sig fan på allt det. Framförallt cred till de som är där och spelar. Och de som faktiskt ger ett ärligt försök. Ja, men då var det ju verkligen att vi slänger in fullt i ballen på kassen. Vi går för att vi fyller på med mycket folk. Vi, vi sliter, river, slöss. Vi slör. Alltså allt det fanns. Men nu har jag förstått hem hos skolan. Åka med 9 man som kutar runt och plöjer. Mm. Halvlag var säkert bakfull. Jag var väl på strumpis dagen innan. Möjligt. Men är inte KFUM, är inte en kristen förening? Kristen förening för unga män. Det är inte säkert att de var på strumpis. Ja, fast jag tror inte, jag tror inte direkt att alla som spelar där har, har den kopplingen kanske. Hur var det med Livets ord när ni hörde dem? Ja, det var det mycket kristet? Faktiskt funderar jag på. Det var ju lite kul för Livets ord när vi mötte han borta då. Mm. Det var ju väldigt, ganska mycket folk ändå. Då var ju liksom många för församlingar som var där och kollade liksom. Mm. Så, men jag vet faktiskt inte riktigt om det är, om det är liksom ett grej att, om det som är mail just för det, jag tror inte alltså. Och jag tror, det är ju absolut inte som en KFUM, det kan jag aldrig tro. Nej. Så. Nej, för grejen är att, nej, jag skippar det. Ja. Nej, jag blir bara så jävla frustrerad. Inte på laget KFUM egentligen, men föreningen, alltså. Hur fan kan man ställa upp på någonting sånt här? Man måste ju ha vetat om att det skulle se ut precis så här. Vad hade man trott? Ja, sen visserligen säger att vi sitter och sågar här nu och säger att det är skitigt och bra. Det kanske var ett läge där 6 man skadade sig på torsdagsträningen. 3 var sjuk. Ja, och 200 i publiken skadade sig varje match, eller? Jo, men alltså det kan ju inte göra. Det finns inget intresse för laget överhuvudtaget. Det finns tydligen inga spelare. Det verkar inte finnas någon ungdomsverksamhet. Det finns ingenting. Nej. Tacka inte jag till sånt här. Nej. Även om vi har presterat sämre innebandy än vi brukar. Så det här är ju ändå, det här är ju en seriös nivå där folk faktiskt försöker bedriva idrott. Och tränar 3-4, säkert 5 gånger i veckan vissa lag. Vi tar ut all frustration på KFUM nu för våran säsong. Fortsätt köp på. Nej, det är ju för löjligt av mig, det vet jag ju. Men jag blir fan, jag blir förbannad på allt samtidigt nu. Jo, men vi kan ju, liksom, vi kan ju inte vara sinne på KFUM för att det inte folk vill vara där och kolla på den. För att det är 10 personer på matchen. Det kan vi ju inte ta ut på det. Det är ju vad det är liksom. Nej, men jag tar inte ut det på laget, de som spelar. De gör vad de kan säkert. Ja. För jag tror inte att de är, jag tror inte att de kom direkt från Strömpis till matchen. Utan jag tror ändå att de gör det bästa de kan. Även om de bara är 9 stycken som är där. Ja. Och det är klart att när sista hoppet släcks och klarar kontraktet för deras del, så är det klart att de går inte lika hårt för det. Så funkar människan. Jo. Men KFUM som förening får lägga av. Det känns, ja, för att grejen blir ju lite så här att de måste ju ha gått en hemskt bock på det här. Med tanke på att om de tackar ja, vad vill de uppnå med att vara med här? Ja, för det blir ju dyrare för dem med bortamatcher och allting sånt där, till exempel. Och de drar ju inte in mer i publikintäkter på det. Så jag vet liksom inte. Vilken publik? Ja, nej, men det är det jag menar. Vilken publik? De 17 alltså, som är där från bortalaget. Ja, jo men exakt. Och det är det jag menar alltså att du går ju inte, säg att du tackar ja då för att kunna spela på en högre nivå. För att på det viset kanske öka ett större intresse för att det kanske ska bli. Det enda alltså, jag kan säga att ja, de tyckte att att spelarna i laget var värda att testa och spela på högre nivå. Mm. Jo, absolut. Fine, men menar, fast ja, bevisligen nu alltså, ja. Ja, skitsamma, men det är ju, det är klart att jag lite, jag hade ju gärna sett att vi verkligen hade, att vi verkligen hade liksom slet som fan för det här. Jag landar i att jag tycker det är jävligt synd att innebandyn än så länge inte har kommit längre än att det här kan ske. Mm.
För det ska inte kunna ske att så här oseriösa lag är med på den här nivån. Jag längtar till den dagen och jag hoppas att alla föreningar jobbar mot den dagen när det här inte sker längre. Fan, nu får jag lite där dåligt. Den här lagen inte är med på får jag lite dåligt samvete på KFU, helt ärligt. Fan. Sitter man här och klankar ner på det för att det kan fan det kanske gör det bäst det kan det inte göra. Det gör de säkert vissa gånger vissa spelare. Men det är fortfarande inte en seriös verksamhet. Nej, men vadå? Hur ser det ut med ungdomssektionen då, vet du? Jag har ingen aning. Nej, du bara hävdar att det inte finns något. Har det funnits en ungdomsverksamhet med juniorlag, då har de ju inte åkt med 9 man. Nej, så är det ju absolut. Jag har ju aldrig hört talas om dem i... Vad har man prioriterat istället? Ja, sen har ju 17 år och sånt heller visserligen. Nej, det är som du sa. Vi kanske skulle ha stann i tvåan och... Självklart skulle man stanna i tvåan. Och tog på där, absolut. Men... Någon det. Det är slet i alla fall. Det man ska lyfta om den här matchen som faktiskt är konstruktivt, det är att Skoghall har enormt mycket målskyttar. Ja. Vilket gör att övriga femmer nu har vaknat på riktigt. De behövde en spark arsle från podden. Och nu är fler femmer än den första femman igång. Ja, det får vi säga. Ja. Även om det var en sån här match. Det är inte första matchen som andra femmer gör mål heller. Ja, men det är ju bara 8 poäng. Bara 4 mål. Klint Alvin. Fan. Som verkar plocka in poäng i liga. 59 poäng. Leder över Kicken med 12 poäng. 2 matcher kvar. Ja. Kicken ska möta KFUM och Kumla visserligen. Mm. Men Alvin ska spela 2 matcher också. För honom spelar inte så jävla stor roll vilka möte. Nej, det känns inte som det. Han gör sina poäng. Det är Västerås och GS kvar för honom. Mm. By the way. Sista matchen. Västerås-Arvika. Mm. Den här matchen var över efter 2 perioder. Eller? Ja. Nej, men fy fan vad tungt. Ja, verkligen. Det här är ju första gången tror jag någonsin som jag nästan lider med Arvika. Ja. Jo, men det är bara för man verkligen kan sätta sig in i deras sits nu. Man förstår verkligen. Jag vet inte, jag tror inte kanske att vi har tappat en så stor ledning någon gång, va? Nej. Det är snarare det att man känner igen hur allting går emot den. Ja, hur allting går skiter sig liksom. För vi har väl ändå lite liknande när vi leder med 5-1 efter halva matchen mot Linköping. Det blir ju ändå lite samma känslor. Mm. Nu har Arvika 7-2 på Västerås med en period. De gör sitt livsmatch förmodligen. Ja, men lite grann så är det. Det är borta mot Västerås. Man satt ju för det här. Nej, det var ju bombarderad här. Ja, det var bombarderad. Det var inte det var ett bra gör. Det var inte hundgolvet. Men det är som du säger, det är ju en riktigt jävla bra match. Man tänker så här, 7-2, ja, nu jävlar, nu bara släpper det lös allt som finns. Man har gjort allt rätt. Man har gjort mål i 2 powerplay. Man har inte dragit på sig en enda utvisning. Man har 7-2. Mm. Och ska bara spela av 3:e perioden. Yes. Och det är det som är farligt då. Det är livsfarligt det. Starkt av Västerås och hitta kraft och energi till att vända. För det är inte så att de gör 2 mål första minuten. Utan det dröjer ändå 6 minuter innan de gör första. Mm. Och det dröjer ju faktiskt 11 minuter innan de gör mål i powerplay och har kontakt. Det gör 5-7. Ja. Man gör 5-7, man gör 6-7. Där tar Arvika en time. Helt rimligt. Bra time ändå tycker jag. Mm. Hjälper inte 2 minuter efter, eller 1,5 minut efter kan man säga, släpper man in 7-7 och 15 sekunder efter det släpper man in 8-7. Riktigt jävla sånt. Och då har man ju även bränt timen där då, till att man kanske ska kunna formera en lite femmer och gå för ett framåt igen liksom. Men... Vad säger du på bänken i sånt läge? Fan vad kul vi ska ha sen när vi vänder det här, grabbar. En klassiker. En klassiker ändå. Men, funkar inte alltid, men ha funkar i viktigaste läge. Ja. Nej, men riktigt jävla tufft. Fy fan, alltså den resa hem då på söndagkväll är ju inte rolig. Ja, den söndagkväll också gött. Ja, jag lider med den. Nu är det ju ändå... Nu är det ju tur att inte Arvika har kvar till exempel GS och Surahammar. Det är ändå KFUM och Kumla som de själva också känner och har sagt att de kommer att vinna. Kumla på hemmaplan.
vilket är kanske viktigt. Örebro direkt nu efteråt, där man kommer att vinna och kommer att göra mål och kommer få tillbaka lite självförtroende. Ja, man får en bounce back liksom. Och sen får man avsluta hemma mot Kumla och spela en kontrakt där och avsluta säsongen i alla fall med en vinst på hemmaplan dessutom. Nu ska vi se då om KFU, när de spelar hemma, om det är någon skillnad på laguppställningen. Om det är så att de har med mer folk och att det går för verkligen. Och i alla fall ha en tränare med. För det tycker jag man ändå kan kräva. Om tränaren är sjuk eller är mitt i en barnfödelse eller vad som helst, då får man väl plocka in en annan då som i alla fall står i påse liksom. Det är ju sista matchen hemma. Får hoppas på ordentligt med publik också. Ja, det får man faktiskt se. Nu när man då gör sista matchen uppe i Dukonet på hemmaplan. Ja. Och om vi gräver lite grann i omgången som kommer då. Nu är det två omgångar kvar. Det blir mer och mer intressant att se till vad som kommer att hända. KFUM Arvika. Tvåa, klart. Ja, klart. Köping Halsta är väl en av de absolut mest intressanta matcherna i den här omgången. Oj. Ur många synpunkter. Dels för att Halsta kan spela hem kontraktet. Yes. Dels för att Köping måste vinna. Ja. Dels för att Halsta kan spela bort Köping. Och det är klart att där finns det ju en hiskelig rivalitet. Ja, så är det ju verkligen. Hur övertänd, hur mycket cola har Turnen druckit inför den matchen, tror du? Oj. Han kommer vara så hög på socker. Och avgör han det här, då kommer han ju aldrig mer på... Han har ju pizzerian på speed dial hela veckan nu. Han kommer aldrig komma tillbaks till Köping efter det här. Nej, det är sant. Om han avgör den här matchen. Men jag tror inte att någonting skulle kännas bättre för honom heller. Nej, men det tror jag verkligen. Det är ju... Ja, men det är ju som du säger, det blir väldigt häftigt när det blir såna matcher. Det är ett derby. Och det är flera spelare som har spelat i bägge föreningarna. Exakt. Dessutom är den här matchen viktig för oss också. Så är det. Vi vill ju att Halsta ska ta poäng. Så är det. Så go turnen, för fan. Kör. Kumla Lidköping. Ja. Inte super sexy match, men kanske en liten fingervisning om vad Lidköping står. Ja. För jag skulle väl egentligen säga att vill de göra det bästa de kan av resten av säsongen, då kör de ju över Kumla, som inte har någonting kvar att spela för. Hagfors Lockerud, för oss självklart skitviktigt. Ja. Lockerud behöver vinna, ta några poäng i alla fall för att behålla första platsen. Och för att veta att de kan vinna serien av egen maskin, så att säga. Jag måste ju känna skön för Lockerud att kunna åka upp nu till Hagfors. För en gång skulle hon känna att det kan inte slutas en gång till. Ja, du menar att vi inte kan sluta om. Nej, exakt. Nej, precis. Vi kan ju fucka upp deras serieledning. Det kan vi. Det som är surt för Lockerud nu då, det är väl att Skoghall och Västerås möter ju också. Men de spelar när våra match är slut. Yes. Eller så är det bara skönt för Lockerud att bara kunna och behöva fokusera på sin egen match. Jo, visserligen, fast det är klart man föredrar och vet förutsättningar. Det gör jag. Så i bussen på väg hem från Hagfors så kan Lockerud bli seriesegrare i kavaj. Så de är 3 poäng för Skoghall nu. Skulle Lockerud vinna mot oss, går på 53, och Skoghall inte vinner i full tid, så är ju Lockerud klara seriesegrare. Stämmer. Och ja, jag vet inte vad mycket vi ska prata om den matchen. Nej, men alltså Lockerud och Hibs har väl kontakter mellan varandra, med dig och Micke där, som är väldigt bra kompisar. Även spelare har väl Simon Larsson, som har spelat i bägge föreningarna. Ja, nu känner man ju varandra ganska bra, flera av de andra spelarna. Jo, men exakt, man har ändå liksom det har blivit ett möte som ändå gäller väldigt mycket för bägge lag på något vis. Jag vet inte vad man ska liksom säger, man lite så här derbykänslor helt egentligen. Ingifta kusiner åtminstone. Ja, men exakt, alltså på något vis, även fast det inte borde vara här, för man vill ligga väldigt långt ifrån. Eller ingifta kusiner går knappt ens. Nej, jag vet inte, kanske lite. Det är ju inte incest. Det är inte som våra bröder i Västerås eller nej, men storebror Västerås. Våra exakt. Kusiner i Arvika som alltid bråkar och sånt där, utan det här är ju mer en svåger. Lockerud. Ja, faktiskt nej. Bra. Så det är klart att han gäller ju mycket liksom. Man vill ju alltid två dit. Ja, och bägge lag har mycket att spela för. Ja. GS Sura. Mm. Oj. Här har vi intressant match.
GS som har fjärde plats nu på 40 poäng. Sura ligger efter med 3 poäng på 37. Och sen är det så här, Sura har KFUM i sista matchen. Yes. Den kommer man vinna och man kommer plocka hem målskillnad. Yes. Just nu är man 5 mål bakom. Det innebär att man kommer att gå upp på ungefär samma eller bättre målskillnad. Mm. Och samma poäng då som GS. GS har Skoghall i sista omgången. Mm. Inte alls lika säkert att man vinner den. Nej. Så om GS vinner här, går upp på 43, då är det klart. Yes. Såklart. Vinner de i sadden, så är det klart. Skulle man spela oavgjort här, då kommer ju Sura gå upp på samma poäng och förmodligen förbi på målskillnad. Om inte GS tar poäng mot Skoghall sista. Mm. Det vore intressant om den här matchen mellan GS och Sura imorgon var oavgjord i slutet på matchen. Om det skulle bli sadden till exempel. GS. Jag säger så här, GS, för fan. Om det blir sadden, plock keeper, gör allt för att ta den här extra poängen. Gör allt för att göra det. För Sura kommer inte plocka keeper. Det finns inte en chans, för det vet ju förutsättningarna. Sura vet ju att vi kommer ha KFUM. Det kommer lita på att Skoghall är ett så pass bra lag, så vi litar på att GS får stryk den matchen och vi kommer plocka målskillnad. Jag skulle ju inte vara dum i huvud då i Sura och tänka att ja, vi plockar keeper för att vi inte, ja, men för att vi inte litar på någonting annat liksom. Nej, så att man inte ens har chansen i sista omgången. Nej, men exakt. Man vill ju alltid förlänga chanserna i så fall i alla fall. Så nej, för guds skull GS, gå för den där extra poängen om det blir sadden. Mm, om det skulle innebära att man släpper in ett mål och släpper upp Sura. Jo, men för då har man ändå chansen i sista omgången. Ja, exakt. Då har man ju ändå chans. Det blir ju ungefär samma chans på något vis. För att Sura kommer att gå med på målskillnad ändå. Det innebär att GS måste ta 2 poäng mot Skoghall. Jo, visserligen. Då ska du både ha bra självförtroende nu i sadden och du ska ha jävla bra självförtroende i sista matchen mot Skoghall. Mm, absolut. Har man det självförtroendet om man har torskat mot Mariestad med 5-1 och man torskar mot Sura i sadden? Går man in och dänger storebror Skoghall då? Ja, men vad fan, det blir ju som enskild match. Det kan man liksom inte dra på någon självförtroende, tror jag inte. Nej, nej. Det gör jag bara fråga. Nej, men det blir en sån. Ni får sätta på sin spets. Ja. Nej, så jag säger, alltså GS, ni måste ta mer poäng än vad Sura tar den här matchen. För annars så tror jag ni ryker. Alltså då tror jag Sura går till playoff. Det är jag rätt säker på. Jag hugger fast den. Så du säger redan nu att de kommer absolut inte slå Skoa det sista. De kommer inte ta. Nej, jag tror inte. Skoa verkar så jävla bra just nu. Mm. Och kommer förmodligen ha någonting att spela för. Mm. För Skoghall och Västerås möts i den sista matchen i omgång 21. Och den är också jävligt intressant, för att det är ju tvåan mot trean. Det laget som vinner här har ju chans på första platsen i serien. Yes. För skulle Västerås vinna, då är man uppe på 48. Och ja, visserligen, då beror det lite grann på Lockerus match mot Oskar. Mm. Om de har chans eller inte. Så är det. Men de får åtminstone hemmafördel i semin. Och de har lockat det sista, så kan de gå på 51. Så om inte Lockerud slår oss, så har de chans på serieseger. Skoghall är ju 3 poäng bakom Lockerud och har klart bättre målskillnad. Så de kan ju vinna nu, gå upp på 50 poäng och hoppas att Västerås slår Skoghall eller slår Lockerud sista. Ja. Och dessutom bara just det där att komma tvåa och inte kunna bli vald, inte behöva spela 2 matcher på bortaplan. Och inte behöva gå. Och sen är det ju faktiskt så att i och med att GS, Lockerud, Skoghall och Västerås möts i sista omgången, försöker också Skoghall, GS och Västerås, Lockerud, det är ju kanske playoff-lagen. Då betyder de matcherna nu jävligt mycket också, ur aspekten vad mycket visar vi, vad mycket spänner vi musklerna, vilken respekt har vi med oss, vilken mentalt över- eller undertag har vi. Nej, det ska bli jävligt intressanta omgångar på det sättet också. Ja, faktiskt. Men då var nästa omgång i alla fall. Jag tror vi får stanna där, för nu har vi övertraserat 50 minuter. Oj, med råga. Shit. Om bara våran serie. Och vi hade ju egentligen tänkt att prata om ännu fler. Vi hade tänkt att prata om buggeneffekten. Ja, jävlar.
snabbt, buggeneffekten. Poäng mot Falun, boom! Boom! Det hade ingen trott. Vem skulle knacka staty? Ja, det var någon reporter. Adamsson som skrev det. Jag vet inte fan, men det var någon reporter i NVT va? Som, det var statyvarning på buggen om man skulle fixa poäng mot Falun. Och det gör han. Eller han, Adam Kolling. Karlstad fixar poäng. Ja, det blir. Och ger sig själva ännu mer hyggliga förutsättningar att klara kontraktet. Ja. För nu är ju, ja men Torén är ju mer eller mindre klara, de kommer fixat. Sen är det Karlstad 25, Varberg 24, Höllviken 23. Mm. Och Varberg har skittufft schema kvar. Verkligen. Höllviken har en hel del hemmamatcher men också ganska tufft schema. Mm. Karlstad har ändå okej schema tycker jag. De har Torén på hemmaplan va? De har Sirius kvar borta. De har AIK kvar borta. Det är ändå lag som de borde kunna plocka emot. De har väl Dalen kvar hemma? Har de Dalen också kvar? Och Dalen har inte vunnit borta sedan mitten på november. Sen Sundsvall brann. Ja, typ så. Ja. För matchen där mot Falun ligger under mot Falun med 7-4 med 2 minuter och 10 sekunder kvar. Gör man 7-5. Vad tänker du på? Nej, jag tänker, nej, skitsamma. Ja. För att sen gå upp till 7-7. Kvitterar med 19-55. Starkt. Det är även starkt att öppna matchen med 3 mål på 4,5 minuter. Ja, jävlar, det är med 3,5, ja. Och de har ett powerplay också i sadden. Mm, där man kan kliva en extra poäng. Lyckas inte, men det har man starkt som fan gjort av Karlstad ändå. Det visar ju ändå på något vis att att det kommer att krisa kvar. Det, så var det. Buggen effekt direkt. Yes, jag fick ett sms här. Jag läste lite slarvigt först. Läste Andreas Bengtsson, det var inte där det stod. Nej. Nästan, men ja. Andreas Bengtsson, ny sportchef i Örnen, grattis Örnen. Ja, grattis. Bengan signade för ett till år och blev sportchef. Ja. Mäktigt. Du, rimligt. Och du, rimligt, ja. Du sa att innan att så det här såg man inte kom för 2 år sedan. Såg du dig Bengan för ett par år sedan? Fan alltså. Nej, det, men det gör såg jag inte. Såg du dig Bengan för 5 år sedan? Absolut inte. Sportchef Bengan. Ja. Det är väl utnyttja hans kontakter kanske. Det är väl det då. Bengan är ju en jävla skön grabb. Men det är ju inte så att man, det först man, om du tillbringar 10 minuter med Bengan så skriker det ju inte sportchef av. Så kan det vara. Så kan det vara. Men han kommer att göra ett grymt jobb där. Det är roligt. Vi skulle ha pratat om JAS. Det hinner vi inte idag. Nej. Vi skulle ha pratat. Eller jag tänkte nämna att det är ju sista hemmamatchen nu på lördag. Mm. Kommer det delas ut ett stipendium? Ja, just det. För det gör det väl varje... Ja, Micke Davidssons stipendium. Ja, varje år sista hemmamatchen. Minnesfond då. Du fick i fjol. Yes. Sitter på vägen där. Ja. Vad... Vilka tror vi ligger bra till i år? Jo, nej, men det är Viktor Sjöstedt. Tror jag. Mm. Är rätt spik och spik. Men det tycker jag han förtjänar. Han har varit på tal i många år skulle jag kunna tro. Och, den eviga tvåan eller? Ja, men jag skulle nog kunna tro att han är lite den eviga tvåan. Så nej, men det är klart att han ligger väldigt bra till. Jag har gjort otroligt många matcher i klubben. Varit en väldigt bärande spelare i många år. Vet du vad som... vet du hur det dessutom slumpar sig? Nej. Inte på dagen, men vi spelar lördag. Mm. Jag tror han sa att måndagen därefter så är det 10 år sedan. 10 år sedan han gjorde debut i A-laget. Ja. Och han gjorde ju säkert inte debut på en måndag, man har väl kollat på vilket datum. Och då ska man ändå tillägga att Victor är 24. Mm. Så det var säkert den här helgen för exakt 10 år sedan, ja, som han gjorde debut. Det är ju jävligt häftigt. Han firar ju, kan man säga, exakt 10 år som A-lagsspelare i Hims. Ja. Ja, nej, men då ska han ha det. Då ska han ha det. Det är inget snack. Du är inte med i det här va? Du sitter, nej, med, jag har ingenting med det. Jan Porsche. Man tillägger det. Vi sitter och pratar om det på podden. Men, nej, men, jag vet inte vilka som utser. Om det är Micke Davidssons föräldrar som har fonden. Tillsammans med om det är någon representant från Hips också kanske. Ja, men det skulle han nog kunna tro att det är någon. Ja, exakt. Jo, men Fred där. För han brukar vara med på bilderna när vi tar efter. Han har gjort kulloppsmatch och Fred kanske får det själv. Ja, men det kanske han får. Utnämner sig själv, ja, Fred. Ja, han får nog ha det någon gång. Ja, vi får försvara våra tankar om den och annan är Victor som får då. Här har division 2. Karlskoga är klar för division 1. Är hon det? Ja. 8 poäng för Nilsby. Har... Nej, det är 3 matcher kvar att spela, vet du. Ja, 2 matcher trodde jag att det var. Ja, jag ska vara med och pröjsa i enkronas match där i Karlskoga-Nilsby. Ja, okej.
Fan, ja det gjorde jag bort med. Men nästan klarar det i alla fall. HF vann igen, ser det vänligt. HF är med i TV en hel del också. Ja, jag såg det. SVT, jag tror TV4 skulle komma dit. Enligt någon utsago. Det kan vara hopblandat också. Okej. Jag vet inte om de har någon medieansvarig HF som har stenkoll. Eller om det är, ja. På riktigt Sverige, strunt samma. Kul med Hagfors innebandy i media överhuvudtaget. Jättebra för HF såklart. Ja, innebandygymnasiet med den. Rättelse SVT. Innebandyn har faktiskt varit så här het förut. Ja, det har den varit. Ja, det har han faktiskt varit. Han har kanske till och med varit heter. Men daminnebandyn i Hagfors har inte varit lite så här het tidigare. Nej, kanske inte. Det var jävla pådrag dock när ni var på väg upp i ettan. Då var det ju faktiskt ett jävla pådrag med HF. Och en liten rolig anekdot just till den grejen. Då HF kvalar upp till ettan första året, så åker de ju och möter Örebro, om det är SK då kanske heter, borta första matchen. Vinner med typ 5-0 borta. Det är klart. Det är klart att bli tatt. För då körde man ju det var ju, nej. Jo, det var ju målskillnads grej då. Två matcher. Ja. Så när de har dem hemma så har HF boklokal till segerbanketten då. Så förstår, det är klart. Jo, men och det kan jag ändå försvara. Jag kan försvara att man bokar. Att man preliminärbokar någonting. Att styrelsen i skymundan förbereder för en fest. Ja, och det var t-shirtar upptryckt och det var guldhatter redan liksom. Var t-shirtarna upptryckta med årtal? Jag vet eller var det bara grattis till division 1? Jag vet faktiskt inte. Det var många år sedan det här visserligen. Men, nej, man vinner med 6-1. Så är det nog borta. Och sen får stryk, nej, 5-0 borta och får stryk med 6-1 hemma då. Örebro går vidare på målskillnad på grund av borta mål då. Antiklimax kan man lugnt säga. Men år efter gick ju HF upp, det var ju helt dominant då. Fröjereda? Kommer inte riktigt ihåg vilka det mött då. Men ja, en lite rolig anekdot just i den grejen då. Ja, men då var det väldigt hit just med daminnebandy nog att det var daminnebandy, men damlager. Reflektion på SVT-reportaget som gjordes med HF nu sist. Nästa gång TV är här intervjuar Linn Östlund, så kräver jag att Linn Östlund, Linn Eastwood, ska fram. Ja, rätt in i TV:n. Hon ska ha 10 minuter själv, Linn. Nej, men just vad med det här som man verkligen får bry på det här skön munkförsdialekten. Man märkte ju att det var, nu har jag de här tjejerna i skolan som var med och blev intervjuade. Man märker att de håller igen lite grann, både för att de inte vill sväva ut någonting i svaren. Och så försvinner dialekten. Ja. Och det kan jag inte köpa. Nej, men det är klart att kommer det upp till HF så vill man ju ändå att man ska bry på liksom. Det är klart, det blir ju ännu roligare. Det är som om det är den klassiska reklamen liksom, när en stockholmare är ute i Skåne och svever runt. Och då beredde det bara på med skånska liksom, bara för att jävlas liksom. Och lite så tycker jag ändå det ska vara här om man ska fan ton inte ner dialekten liksom. Fast är det Linda som ska fram med munförs dialekt? Ja, men det tror jag, hon är absolut grövers liksom. Och så, ja, men det behöver inte vara Hagfors tänker du, utan det kan nej, men det kan vara munförs så liksom. Bara det blir lite nordöstvärmland då. Ja, men exakt, det skulle vara lite kul faktiskt. Hon har en riktigt skön klang så i henne 5 minuter i alla fall då. Nej, men inget klart ner på att TV, alltså att tjejerna sköter sig bra. Ja, absolut. Det är ju Thomas levererar precis de klyschor han ska. Ja, det gjorde han, Thomas. Vi försöker vinna varje match, ja. Så får vi se hur långt det går. Ja, och så är det lätt passivt aggressiv som man blir, Thomas, att han, han känns lite så som Wenger när han blir intervjuad. En spänna ögonen i reportertränare. Ja, men verkligen. Jag har nästan sett att han har gjort en Wenger där han bara säger thank you direkt. Att han har gett ett svar och går därifrån. Snabbt som fan liksom. Nej, Thomas är medgörlig. Det är inga problem så. Vi borde kanske prata om 100 andra grejer också. Verkligen. Men det hinner inte idag. Nu blev det en Division 1-podd. Ja, men det var för att det var dubbla omgångar att snacka om. Ja. Och för att vi kommer ihåg att prata om nästa vecka. Vilket vi har glömt i andra podden. Det drar ihop sig. Det här var avsnitt 91 alltså. Hinner vi med 100? Det gör vi. Tror vi. Kanske. Om vi... två till efter ordinarie serieomgångar. Ja. Då är vi uppe på 93. Och så kör vi en efter varje omgång i playoff. Får hoppas att det blir 3 matcher någonstans. Då är det 94, 95, 96, 97, 98, 99. Ja. Och sen superavslutningspodd. Gud vad vi höjer förväntningarna. Mega titan supernatural.
Supernatural. Det fanns ett program på TV, var det Fame Factory-aktigt? Det bildades en grupp som hette Supernatural. Åh, det känns som att det här du var typ, är jag för ungefär. Ja, du kan inte vara gammal. 4 år, 5 år, 10 ja. År max. Nej, fan, stort spann. Nej, men du var inte 10, jag kanske var 10. Ja, exakt. Skitsamma. Mm. Fame Factory förresten, det kommer jag höra. Jag kommer på någon. Jimmy Jansson, Jimmy Jansson blev stor där. Mm. Ja, exakt. Sen försvann Jimmy Jansson. Nej, det gjorde han inte alls, men han är inte artist längre på samma sätt. Han är låtskrivare. Ja, just, han brukar vara med i Melodifestivalen. Han skriver i Melodifestivalen. Han skrev tillsammans med Gesson i år. Jaha. Mm. Han skrev för det här dockorna i fjol. Eller för något år sedan. Mm. Ja, det är som en dockor. Jag kommer inte ihåg riktigt. Ja, nog om Jimmy. Nog om Jimmy. Vi får låta honom avsluta podden den här veckan. Avsnittet Jimmy kan för övrigt inte satsa på UV:n om det är folk där och super. För då går folk in bakom baren, sätter på flickan från det blå och så sitter alla och sjunger med. Så får Jimmy sitta och skämmas. Så man ser inte Jimmy på ditt lokalpizzeria så ofta. Det har man ju, det kan man ju tycka att folk kan göra som... som gör det av välmening. Ja, men det är av tveksamt om de tänker så här. Eller om man själv kanske har uträttat någonting. Jag tycker inte Jimmy ska behöva skämmas. Nej, nej, men det är klart att det blir lite pinsamt om du ser det. Skapa hits. Ändå kul. Nog om Jimmy Jansson. Ja. Nog om Fame Factory. Nog om Bert. Nog om jakten på 100 avsnitt. Åh, fy fan. För det tror jag inte att vi varken mäktar med eller har som... har för avsikt att mäkta med. Sista hemmamatchen för säsongen 14.00 lördag mot Lockerud Mariestad. Suveräna serieledare kommer till Hagfors. Tänk att vi får sånt finbesök. Tänk att vi har sån tur. Vi är inte bitter. Vi ses där hoppas jag, så många av er som möjligt. Ja, men det hoppas jag på. Bra publik ändå mot Sura. Jag trodde aldrig att vi skulle upp i 200 ens. Nej, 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 aldrig. Vi är på snudd mot 300. Riktigt stort gjort av ett tack för att ni ökar med oss. 278, för att vara helt ärliga. Mm. På uppvärmningen såg det ut som 10-15 pers. Mm. Ja, jag var lite rädd. Men det måste vara Slugi som drar, vet du. Slugi drar. Jävla publiknamn. Ja, sen var det även så att Johan Karlsson inte man såg den matchen. Så vi hade ingen intervju innan matchen. Nej. Och när inte Karlsson är där och gör intervju så är det inte säkert att folk är så intresserade av att vara där 20 minuter innan match. Kanske en halvtimme innan match. Kanske inte. Jag hoppas Karlsson tillbaka. Ja. Har lite extra folk. Hoppas att Lockerud har med sig ett följare. För det borde de kunna ha nu när de mår jävligt bra. Ja. Hoppas på en fin ceremoni runt stipendieutdelningen. Mm. Och vi klappar ihop avsnitt nummer 91 av Hipspodden. Ni har hört mig, Niklas Andersson. Nej, Marcus Rigger Pontesson. Och vi ser även att Johan är med oss bakom. Precis som det säger bör när vi är hos dig och spelar. Så det. Ha det fint, så ses vi nästa vecka. Hej. Hej.